prägla matchen. Sen blir det inte lätt spelat här, så att det kan ställa till det lite ur den synvinkeln. Vilka detaljer i ett spel har ni diskuterat sen förra matchen? Ja, det var en del vi behöver lyfta. Framförallt måste vi vara väldigt mycket vaksamma när motståndarna vinner bollen, att döda ytan bakom vår backlinje. Det var vi alldeles för dåliga på mot Gais. Plus att sätta lite bättre fart på bollen när vi själva tar den och vara lite vassare i sista tävlingen. Tack så mycket för det, Magnus. Tack. Ja, han pratade om det som du var inne på, Pelle. Ja, det är alltså, Elfsborg anfaller alltid väldigt mycket, och det är klart, det är den här balansen, att hur mycket vågar man öppna sig bakåt, eller kanske lite från match till match. Och på hemmaplan så har de ju en stor tro på sitt eget spel, och då finns det en risk att de öppnar upp sig lite, och gör de det idag så finns det risk, eller möjligheter då för även Häcken att kunna utnyttja det. Så vi får se hur det ser ut när matchen börjar. Peter, hur ser du på den här uppgiften? Ja, mycket inspirerande. Vi hade ju Helsingborg topplag förra året, har vi Elfsborg här nu, så att det är alltid lite extra kul. Hur det gäller ju att anfallsspel, det har skett en del förändringar. Makondele saknas idag. Är det någonting ni kommer att förändra i ett anfallsspel i och med att Majid finns med från start och spelar centralt? Ja, han har ungefär samma position eller uppgift som senast. Däremot så vill vi ha lite mer djupledsspel centralt, och därför spelar vi Dio där. Och sen centrerar vi lite med Josef, som inte kommer vara en ordinarie liksom vänsterspelare, utan vara mer centralt i banan där. Så att, lite mer djupledsspel centralt med hjälp från Dio mot Elfsborgs backlinje. Tackar så mycket. Tack. Ja, intressant att se då hur Häcken klarar sig utan den här trion som vi pratade om tidigare, som har producerat så pass mycket framåt under den här säsongen. Tackar också våra maskottar. Det är pojka 03 Vi ska också få namnen på de assisterande domarna. Det är Marcus Strömbergsson från Gävle som är huvuddomare. Det är Daniel Wählmark från Knivsta och Fredrik Nilsson från Svalöv som assisterar. Man får reagera på det. Gubbe eller krona? Gubben. Ja, det brukar ju blåsa en del här på Rambergsvallen på Hisingen, men idag så är det regnet som har gjort entré, och efter några fina dagar så kommer regnet in över vårt avlånga land. Ja, tala väder. Nej, men jag hade räknat med det här faktiskt. Det skulle vara så. Så att, ingen direkt överraskning. Och så länge det inte öser ner så tror jag inte några problem för spelet ute på planen heller. Utan det blir lite snabbare spel, och jag tror spelarna tycker att det är ganska trevligt och spela när det är lite vått och lite blött. Så att, det tror jag inte är någon fara. Så länge det inte liksom börjar komma åskskursregn skulle bilda pölar. Vi såg Lasse Nilsson som har gjort 10 mål för ett på den här säsongen, och Kristoffer Källqvist, en spektakulär målvakt i Häcken med en räddningsprocent på 79, har hållit nollan 6 gånger den här säsongen. Martin Eriksson och Lasse Nilsson står redo för att sätta igång den här matchen. Elfsborg iklädda röda tröjor. Och Gais då, eller rättare sagt Elfsborg ska jag säga, som förlorade mot Gais med 3-1 i den förra omgången. Dessförinnan då förlust mot Malmö FF. Så 2 raka förluster för Elfsborg som har varit kostsamma, med tanke då på att man ska försöka ta in poäng på Helsingborg som tidigare vunnit idag. Och som Peter Gerhardsson var inne på, 1-1 senast mot Helsingborg här hemma. Man gjorde en riktigt bra match, framförallt då första halvtimmen. Ja, riktigt, riktigt bra spelare då, och hade kunnat gjort fler mål och kanske hade kunnat vunnit hem alla 3 poängen där. Men mot Helsingborg så går det liksom inte att ha små marginaler, utan man måste ha lite större marginaler för att kunna klara av hela matcher. Och, för de kommer ju alltid tillbaka, har det visat sig under den här säsongen. Höger! Höger! Mattias Östberg som bildar en mittbackpar med Mohamed Ali Khan. Dominic Chatto. Ishizaki försökte nå den där bollen. Ali Khan. Första anfallet då för Häcken. Där ute finns Henriksson.
Henriksson tar hand om det inkastet. Samarbete med Gio Williams. Forsell. Elfsborg löser den situationen genom Johan Karlsson. Ali Khan möter den bollen. Dominic Chatto. Arkivo fyller på. En skicklig ytterback. Mycket bra Arkivo. Sökt in mot Henriksson, men det fanns Johan Karlsson att rensa rundan. Företagsamt utav Arkivo. Ja, strålande spelat. Kommer i full fart och sen kreativt några snabba rörelsedragningar på den där tunneln som jag inte såg i första läget där. Men Elfsborg är väl samlat med den där bollen snett inom bakåt som ofta kommer i sådana där lägen. Vi går in nu och håller på rejält på de här lagerförställningarna här. Men vi fick inte fram grafiken i första läget och kanske var bra där med tanke på vi hörde ju Gerhardsson hur han tänkte. Han förklarade ju bra mycket bättre än vad jag gjorde där med den uppställningen som var. Och det är ju... Ja, vakta lite på det. In Johnson får inte öna bollen. Det är en farlighet. Och det är nära 1-0. Dio Williams. Och det är inte över än. Ja, det är ett jätteläge att ta ledningen i den här matchen. Martin Eriksson startar ett Elfsborgsanfall. Ishizaki finns med. Ja, det jag skulle säga förut var så att Elby startar alltså utifrån vänsterkanten, precis som det var den första delen som var. Här kommer chansen också om inte alltid, men det här ska de ju sätta bollen och kunna få samma fina start som mot Helsingborg. Men lyckas inte riktigt sitta rätt i de här grejerna. Och hans löpningar in, Elby kommer in mer centralt, och det är det som öppnar upp för Arkivo också i den här situationen där han kom fram tidigare. För den kanten kommer bli helt öppen för dem att löpa in i vid många tillfällen. Lasse Nilsson gör det där bra. Och Nilsson vill ha hörna, men det blir inspark. Oj. Mobeck. Ja, det är vissa problem med underlaget och vätan. Jag misstag i första läget på att ge bort bollen rätt in. Och Elfsborg kan vinna tillbaka bollen och få det här skottet som förvisso inte är så farligt, men han är på väg att halka igenom Kjellqvist. Ja, de halkar rejält här varenda spelare, och någonstans känns det som att regnet kom ju bra mycket tidigare än när matchen börjar, så att skoval frågetecken. Lasse Nilsson som togs förbi men fick inte till något bra avslut. 10 fullträffar har blivit så här långt den säsongen och har ju spelat fram till 5 utav målen. Anders Svensson. Martin Eriksson. Försöker bland den här bollen till Niklas Hult. Oj, farlig utspel utav Kjellqvist, och så när så att Hult nådde den där bollen. Han har ett gott självförtroende, men den här har inte börjat så bra. Kjellqvist som har släppt in 25 mål. Svarat för 93 räddningar. Statistiken inför den här matchen. Henriksson samarbetar med Forsell. Dee Williams. Chatto. Elby. Arkivo som har en hög utgångsposition. Fyller på i anfallsspelet. Forsell. Mobeck. Anders Svensson. Chatto läser spelet föredömligt. Han in framför Lasse Nilsson. Snabbt mål i Örebro. Filip Haglund. 1-0 för IFK Göteborg. Lasse Nilsson söker in centralt. Där finns Anders Svensson. Hiljemark. Johan Karlsson. Bra försvarsagett utav Forsell. Frispark för Elfsborg. Dio Williams trycker till Augustsson.
Elfsborg rullar igång spelet genom Augustsson. Försökt hitta Lasse Nilsson. Hiljemark. Svensson. Vänder bort Henriksson. Johan Karlsson. Svensson tar över ansvaret igen. Söker bort mot Lasse Nilsson. En bra passning och möjlighet för Elfsborg. Och det är stolpen! Insidan! Och vilken möjlighet för Lasse Nilsson att göra 1-0. Ja, och vilken passning. Underbar passning bort till Lasse Nilsson och en bra mottagning också så att han är snabb att kunna komma till avslut. Kolla på den passningen. Häckens backlinje inte riktigt i fas med varandra, håller inte riktigt linjen och det finns en möjlighet att slå in den här bollen. Och ett, ja, varsitt kanonläge nu. Först då Dee Williams möjlighet. Och Warris Majid som var nära bollen i första läget så halkar han till i moment nummer 2 när han skulle spela tillbaka bollen och så den här chansen för Lasse Nilsson. Augustsson, Henriksson, Burström, emot Elby. Ja, det är en mästerlig passning från Svensson som hittar fram till Lasse Nilsson. Chatto går in tufft i närkampen. Johan Karlsson. Och Jesper Christiansen. Mål för Elfsborg. Fått kritik ifrågasatt. Speciellt efter den senaste matchen mot Gais. Eriksson. Nilsson. Mobeck. Det är till en hörna. Lite intressant här. Båda lagen flyttar alltså in. Elfsborg på högerkanten, Ishizaki, som alltid går han väldigt ofta in i planen och väldigt långt in i planen. Och ligger faktiskt emellanåt nästan som en andra forward vid Lasse Nilsson. Men så faller han ut i uppspelsfara som en vän där ute. Men och sen då som jag sa tidigare med Elby som också går in väldigt mycket in i planen så innebär att nästan hela den kanten det var två ytterbackar som spelar mot varandra emellanåt egentligen så överbelastar åt andra kanten hela tiden. Här kommer hörnan från Ishizaki, Augustsson, det tror Lasse Nilsson som gestikulerar. Ja, den tar på en arm där men jag tror inte att det är så pass. Majid, ensam mot tre spelare. Får ingen frispark med sig. Kommer upp, får fram den här bollen till Dio Williams. Det är bra, Williams! Hans andra jättemöjlighet. Två gånger om. Och här ska ju inte Elfsborg tappa bollen. Det är tre mot en i det här läget. Och, jag måste säga att alltså, försvarsspelet Elfsborg inte bra. Den här situationen har gestikulerat för tidigare och jag påstår att det inte är på något sätt meningen och en avsikt där och svårt att blåsa för det då. Det här är lite man har brutit av Williams. Han tog mot bollen och Hult fick förbi. Och sen kom läget. Han har gått i positionen. Men två riktigt bra möjligheter han haft nu. Det är Williams som fick chansen från start i den här matchen när René Mackondele saknas på grund av avstängning. Oroväckande hål i Elfsborgs försvar. Och dessutom som jag var inne på där, de förlorade en duell då mot Varis. Men det är 3-1 i det tidigare läget då. Lasse Nilsson gestikulerade, vill ha bollen, får den också från Ishizaki. Men flaggan är uppe. Shop.
och Djurström i samarbete. Arkivo. Alikan. Mattias Östberg. Sasper som har spelat en hel del med Tom Söderberg. Tom Söderberg som inte är med i den här matchen. Har ju varit skadad. Men rapporteras inte som skadad i samband med den här matchen. Majid försökt hitta Dio Williams. Ilemark gör det där bra. Hult. Ilemark. Johan Karlsson. Där borta finns Ishizaki. Niklas Hult. Det är straff. Minns han. Och gult kort. I den 13:e matchminuten så får Elfsborg straff. En knuff för ryggen som domaren bedömer det. I när Hult tar den här löpningen. Det är bra spelat för Elfsborg. Där kommer den där crossbollen igen som man ser så många gånger. Ifrån Johan Karlsson var det som slog över den till Ishizaki. Den här bollen är bra av Ishizaki. Löpningen är bra också. Ja, det är inte mycket att säga om egentligen. Alltså han... Det är inte direkt att han satsar på bollen utan han går på kroppen i ryggen ordentligt. Tredje varningen för Forsell. Avstängd i med nästa match. Lasse Nilsson har nu koncentrerat sig. Ställt upp sig. För att ta den här straffen mot Kjellqvist. Och Kjellqvist räddar! Och Alikan får undan returen. Vi har fått en händelserik upptakt på den här matchen. Det kan man lugnt säga. Ser ut som att han vill vänta ut vad Kjellqvist ska göra. Men Kjellqvist är kall. Han står kvar och avvaktar själv lite grann där och tittar. Och då blir nog Lasse Nilsson stressad och så blir det en sådär dålig straff. Bra agerat, Kjellqvist. Här kommer det påföljande hörnan. Kjellqvist reder också ut den situationen. Jon Jönsson. Knuffen och ser vi tydligare där och den där straffen. Återigen, han väntar och väntar men Kjellqvist gör ingenting. Det är bra agerat, mycket bra agerat av Kjellqvist. Det är alltid den här liksom, ska vi säga, hjärnornas kamp i de där man-man. Och oftast vinner ju straffläggaren. Elby klackar den där elegante. Henriksson kommer inte riktigt rätt till bollen och Anders Svensson kan avstyra. Martin Eriksson. Mobeck. Ishizaki. Svensson försökte hitta Hiljemark. Bjurström, fin glidtackling. Elby. Arkivo. Inte förbi Mobecks ben, men får fram en hörna. Mobeck lurade ju Mobeck i upptakten på matchen. Den här gången så var det ett mer följsamt agerat utav Mobeck. Östberg skarvade med Mobeck i ryggen. Forsell. Ah, Christiansen har problem med den bollen, den ligger fri. Och Augustsson får hjälpa till för att rensa. Han är galen på domaren. Han är Christiansen. Föran kan man ju säga att det är två lag som om man bara snabbt ska ha en bild av de här två lagen så är det offensiven man egentligen tänker på.
offensiva, målglada lag, duktiga på att hitta kreativa lösningar framåt. Men bättre defensiv än vad de har visat idag, det har de faktiskt också. För det har varit en riktigt svajig inledning från båda håll faktiskt i det defensiva spelet. De bjuder på väldigt mycket. Martin Eriksson, Niklas Hult. Och då ska man komma ihåg när det gäller Häcken som har varit väldigt stabil här på hemmaplan. De har bara släppt in 9 mål så här långt på hemmaplan. Mycket kretsar kring Lasse Nilsson i Elfsborg här under första 17 minuterna. Och Dio Williams i Häcken och så Kristoffer Kjellqvist som räddade straffen. Östberg. Ishizaki får ohotat att ta emot den här bollen. Hillimark. Och gör det där bra när han använder bort Lasse Nilsson. Dio Williams. Forsell. Henriksson finns med. Williams är ny position. Bjurström. Elegant liten touch. Chatto. Williams. Bjurström. Elby. Försökt hitta Majid. Fortsatt boll in av ifrån Häcken och Chatto får med sig en frispark. Bjurström. Mest boll in av från hemmalaget så här långt. Forsell, Elby, Henriksson, Bjurström. Tacken god. Ser du hur de öppnar upp det? Elby tar hela löpningen upp på högerkanten och Arkivo står helt ensam på vänsterkant och bara väntar på att få en kross. Mobeck. Hiljemark till Ishizaki. Då sticker Lasse Nilsson. Ishizaki valde att gå på avslut. Bra ytan får bollen men ser väldigt stressad ut i det ögonblicket. 4 mål har han gjort den här säsongen, Stefan Ishizaki. Spelat fram till 7. Williams. De har inlett den här matchen bra. Och man bortser då från den sista touchen i avslutningsfasen. Chatto. Majid. Oj. Ser man lite av den kvickheten han har. Det bara några snabba steg och sen är han förbi. Mottagningen är inte helt fel heller. Även jag tror kanske just i det ögonblicket att det är lite flyt också. Att han får den åt det hållet som han fick. Det är det tredje matchen som han startar på 2 säsonger i Häcken. Mestadels ut inhopp som ni förstår, 22 stycken till antalet. Men nu har han fått chansen i och med spelarförsäljning. Hiljemark, Martin Eriksson. Häcken vi har samlat på egen planhalva. Niklas Hult, Anders Svensson. Starkt av Hiljemark där. Ishizaki. Den blev för svår. Ja, det där är ju regnet man får skylla lite på. Den drar iväg i studsen där, för det där är helt rätt. Mycket bra boll faktiskt i från Svensson då. Men i och med det här våta underlaget så går den iväg mer än man hade tänkt sig. Och Ishizaki kan inte nå bollen. Som har en
räddningsprocent på 71. Har haft skadebekymmer den här säsongen. Oh, Boris är där. Ja, dålig utspark och sen så ett tveksamt agerande i inläggsfasen. Kanske inte är riktigt 100% självförtroende. Kan vara så. Hillemark får yta att vända upp på. Sätter full fart. Testar skott. Det är lite otäckt för en målvakt i sådana här lägen. För målvakt som är tappar lite tron på sig själv och hamnar lite snett i tajmingen. Det blir så otroligt ödesdigra resultat av misstag för en målvakt. Och det är som sagt, det räcker bara att man gör en liten tveksamt steg ut eller steg åt sidan i ett läge där man normalt sett inte gör det och att man hinner före. Han har ju själv sagt i en intervju att anledningen till att han kanske inte är på topp är att han har varit skadad och inte fått kontinuitet. Och det är en logisk förklaring. Ja, jo, men det är ju verkligen. Och jag kan tänka mig att det är så också. Då vill man spela in honom. Helst borde haft oflyt med honom sedan han kom till klubben överhuvudtaget med skador och grejer. Han har väl aldrig fått riktig kontinuitet överhuvudtaget. Å andra sidan har man rätt bra andra keeper då. Så att då kanske det han ska spela istället då. Där får man vara lite osentimental egentligen. Och även om jag förstår att Elfsborg vill ha Christiansen i den formen som han kan nå upp till som allra bäst. Framförallt vill man ju i sånt här läge ha trygghet längst bak. Verkligen. Martin Eriksson. Nådde inte Lasse Nilsson, Bjurström. Henriksson. Ishizaki Hult kolliderade. Williams gör det där bra. Där inne finns Majid. Ja, det är offside. Offside. Bortsett från det, fint anfall. Williams skön bolltouch och lurar bort Johan Karlsson i den vändningen. Och man kan inte klaga på själva hur han avväger den bollen då. Det är ju Varistad som ska se till att vara på rätt sida. Men den ytan han slår in bollen i är ju perfekt. Det är mycket, mycket bra. Också offside åt andra hållet, Lasse Nilsson. Bjurström, Forsell, offside, det läste Mobeck tidigt, uppe med armen. Mm. Boris Majid som var i England och studerade ett år innan han kom till Göteborg och Häcken. Spelade collegefotboll där. Ali Khan. Östberg får börja om. Williams. Ishizaki. Martin Eriksson. Lasse Nilsson. Mobeck. Ishizaki igen. Sticker Mobeck. Martin Eriksson fanns däremellan. Martin Eriksson igen. Hiljemark. Mobeck fanns kvar i en offensiv position strax utanför straffområdet. Majid. Som en synkast i alla fall. Williams.
Henriksson fyller på. Här kommer inspelet från Williams, Elby och Anders Svensson. Östberg. Väldigt bra rörelsemönster, Williams. Hittills hittar bra ytor och bra löpningar och bra bollkontroll. Det var bara det där avslutet tidigare som inte var bra. De var helt fri. Niklas Hult vänder och vrider. Martin Eriksson hjälper till. Ser du vad Elfsborg kan hitta på här? Anders Svensson. Anders Svensson som den här eftermiddagen kvällen gör sin 256 allsvenska match. Augustsson får en tillsägelse. Det är en rad spelare i Elfsborg som riskerar avstängning. En av dem är Augustsson som står på 5 varningar. Williams spelsugen och varit involverad i väldigt mycket som har hänt i offensiv väg för Häcken så här långt. Bjurström. Elby. Alikanen fanns där men nådde aldrig bollen. Elfsborg vänder spelet. Det är Shizaki. Martin Eriksson finns med. Iljemark. Niklas Hult. Johan Karlsson. Hörna. Ett bra Elfsborgsanfall och tar de löpningarna hela vägen och visar sig, öppnar upp åt varandra. Christiansen ut och pratar med bänken här lite grann. Jag vet inte riktigt vad, förstås så vet jag inte riktigt vad han är ute efter, men någonting har han synpunkter på i alla fall. Ishizaki tar också den här hörnan. Lasse Nilsson i position framför Kjellqvist. Henriksson. Elby håller bollen i spel. Ishizaki igen. Ny hörna. Magnus Haglund. Och Ishizaki får tas ut till den andra hörnflaggan för nästa hörna när vi alldeles strax har spelat halvtimmen utav den första halvleken här på Rambergsvallen. 0-0 efter en väldigt händelserik upptakt. De första 13-14 minuterna så har vi inte haft riktigt lika många klara målchanser där. Därefter Ishizaki sökte Martin Eriksson, Hiljemark. Och så börjar också Wengner tillta. Jag pratade tidigare om att jag inte trodde det skulle påverka så länge det höll sig på samma nivå, men nu är det ju ökande. Och fortsätter det så här så kommer det nog bli lite lurigt för spelarna, och det har ju redan varit lite grann med studsar och de har halka och inte för, målvakten inte haft 100% i. Oj, oj, Williams. Var han inte utanför där? Ja, det är frågan. Så kommer en smäll efteråt där också. Williams går in i en duell. Han blir väldigt tveksam i alla fall, Christiansen. Vågar inte helt hundra, men slänger fram sina knytnävar. Och Williams avstängd nästa match. Nej, han är nog innanför. Då får vi från en annan vinkel. Ja. Det är långt. Det var Häckens andra varning i matchen. Mm.
Forsell, Bjurström. Lite för långsamt passningsspel just nu. Det tar för lång tid med passningarna och förflyttningarna kommer. Det är lätt för lagen att liksom förflytta hela laget. Bjurström en touch och stänger ytorna. Augustsson upp och hänger på Williams. Får frisparken emot sig. Och du får komma lite bräker där nere. Jag var tvungen att ta med lurarna här för det kändes som att man stod mitt i ett vattenfall här. Och det här taket ger ifrån sig ett rätt högt ljud. Möjligt att fräcken att flytta upp laget med Bjurströms frispark här. Så vill Strömbergsson. Ta ett snack, bland annat med Jon Jansson. Östberg finns i höjd med straffområdeslinjen. I det här läget med tanke på den vattenmängden som kommer ner just nu. Hult. Johan Karlsson. Snabbfotade Hult. Bjurström finns där för att täcka av den ytan. Karlsson igen. Augustsson. Till Hult och Ishizaki löpte in mot den främre stolpen, så Källqvist. Jag har sett det denna gången. Ja, han brukar vara ute Källqvist. Bra sekvens från Elfsborg. Ishizaki kommer lite för tidigt in, känns det som, i den situationen för att kunna nå upp den där bollen. Lasse Nilsson trycks ner utav Chatto. Ishizaki. Tillimark. Lasse Nilsson. Ali Khan får undan bollen precis framför fötterna på Lasse Nilsson. Hörna. Elfsborg kommer i alla fall upp med många spelare. Jag tycker rörelsen i offensiven är ganska bra också. I defensiven så flyttar de tillbaka, ligger i block och försöker döda ytorna där. När de vinner bollen så är de många spelare som kommer fram. Jag tycker ändå de har hyfsat fart i. Jag tycker de har blivit bättre under halvleken. Men sen ibland så kör ihop sig lite framför straffområdet där. Ishizaki med hörnan. Augustsson. Och Arkivo stod väl placerad för att styra undan den bollen. Mobeck som används på många positioner i Elfsborgs lag, har gjort det under åren. Nu som ytterback och nu Ishizaki. Inga problem för Källqvist. Mejid kom inte rätt till den bollen från Henriksson. Elfsborgsspelarna snabbt tillbaka där också. Det är bra jobbat i defensiven från deras sida. Henriksson har bara ett alternativ. Ja, det är klart att han har den långa krossen, men så som man får bollen så är det svårt att ha kraft att nå över hela vägen till Williams varve som låg längst bort. Och då blir den här passningen då till Varis. Och han hade en hel del spelare, Elfsborgsspelare runt sig. Då måste den vara perfekt och det var inte passningen.
Anders Svensson halkar till. Bollinitiativet till Häcken. Williams, Majid. Henriksson. Williams. Henriksson. Forsell. Martin Eriksson. Som gjort ett väldigt bra jobb med Häcken den här säsongen. Så jagar en plats bland de fyra främsta. Bland annat för att få spela i Europa kommande säsongen. Chatton är i djupt och hämtar boll. Williams. Djurström. Forsell, Henriksson, Elby, Williams på ett närmare avstånd. Ja, det är bra. Häcken spelar bra. Alltså, de är duktiga på att fylla på i ytorna så att man hjälper varandra till att hitta passningsalternativ. Även när det ser väldigt trångt ut så dyker det alltid upp ytterligare en spelare in i en yta som den andra spelaren lämnar den, så att säga. Och då är det enkelt att bara med vanliga enkla bredsidespassningar hitta ett alternativ framåt. Ja, de har varit väldigt skickliga på. Elfsborg har inte riktigt lyckats döda de ytorna trots att de i utgångspositionen ligger väldigt bra, tycker jag. Arkivo styrning och mål utav Elby! 1-0 för Häcken. Elby helt ren framför mål. Och matchens första mål kommer i 39:e minuten. Ja, det är ett riktigt snyggt mål. Jag undrar hur många passningar Häcken hade innan det ledde fram till det här. Eller var det en avbrott mitt i? Jag tror inte det var där, va? Jag tror faktiskt att de höll den under lång, lång period här. Ja. Ifrån när jag började prata det någonstans där de... Ja, det är skickligt. Det är riktigt, riktigt skickligt. Å andra sidan kan man säga så här att det är inte skickligt försvarsspel. Ja, det gör det definitivt. Ja, det är situationen precis som startar alltihopa möjligtvis. Så då ska det vara avblåst där naturligtvis. Men med en armbåge trycker till den då lite grann. Men anfallet är fint, målet är fint. Och Elfsborgsspelarna glömmer fullständigt bort Elby där i det läget. Men han får stå helt ensam och nicka in den där. Helt obegripligt faktiskt. Ja, det fanns brister i Elfsborgs försvarsspel i matchen mot Gais. Och vi ser det här igen i den här matchen. Ja, man såg det tydligt i inledningen. Det var flera lägen där man inte alls hade kontroll i försvarsspelet och missade på markeringar och ytorna. Majid! En kull och det är straff! Ja. Häcken får straff direkt på ledningsmålet. Och Jönsson varnad. Ja, det är kvickheten som gör det här. Han kommer i fart, en liten petning, drar förbi. Och Jönsson lyckas inte fånga upp honom på ett regelrätt sätt utan tar tag i honom och han faller ner i den här situationen. Och det är helt klart en straffspark. Äkta glädje hos Gerhardsson. Se då om Jonas Henriksson kan förvalta det här läget. Han räddade som Källqvist gjorde i den 13:e matchminuten. Och två straffar i den här matchen, ingen mål. Vad säger man? Vilken dramatik. Och det där är så viktigt för Elfsborg att Christiansen tar en revansch på några tveksamma insatser tidigare i matchen. Straffförslagen ungefär samma position i målet faktiskt som Lasse Nilsson, även om den här var hårdare slagen då. Men återigen väldigt viktigt för Elfsborg för 2-0 här, och jag tror inte att Elfsborg hade lyckats jaga i kappen en sån ledning. Inte ens med en hel halvlek framför sig. Start utav Christiansen och så snabbt han var upp och knöt näven. Det där behövde han. Ja, vilken märklig halvlek, tycker du inte det? Alltså, det känns som att
där var det hur mycket chanser som var inledningsvis jättedramatiskt åt båda hållen och det var straffspark där och sen så här nu vid slutet av alltihopa så är det dramatiskt igen, målet kommer straffspark, men däremellan har det varit en lång grå massa någonstans, det tempot emellanåt har varit ganska så långsamt så att väldigt svårt att förhålla sig till det här och försöka vara ge någon riktigt bra analys på det, för jag tycker det är lurig match. Men det är två stycken grymma experter i studion som säkert kommer lägga fram några klara fakta här sen. Och nu har det nästan till slutat och regnat och är livet lite lättare för spelarna. Ja, det är inga bra straffar verkligen. Det är ju alla, inga, eller väldigt få straffar som blir målvakten tar. Det är ju bra egentligen, men det här är verkligen, man underlättar lite för målvakterna. Djurström med frisparken. Majid och Ali Khan gick upp. Väldigt fart kommer han i där. Det känns som att han inte riktigt vågar fullfölja den rörelsen han har, för den är bra. Svensson, Nilsson skarvade, de har tänkt för Ishizaki. Det är ett stolpskott och missat straff för Lasse Nilsson här. Som har ju funnits med framme i Elfsborg också. Haft möjligheten att ta ledning i matchen. Nämnde Nilsson till Ishizaki. Hiljemark. Som Pelle var inne på precis. Lasse Nilsson har varit i fokus. Det där är ett jättebra läge. Fint anfall. Det där är mindre bra från Lasse Nilssons sida som jag var inne på tidigare. Han försöker vänta ut Kjellqvist, men i det här fallet så är det Kjellqvist som väntar ut och gör Lasse Nilsson tveksam. Henriksson, Majid, Williams har tagit position i straffområdet, så också Henriksson som inte fick med sig bollen och Niklas Hult istället. Spel i sista minuten, ordinarie. Forsell kommer in kraftfullt i den här kampen med Hiljemark, Martin Eriksson. En tilläggsminut har vi. Moberg till Ishizaki. Martin Eriksson. Dio Williams måste Elfsborg göra någonting åt till andra halvleken, för han har varit väldigt skicklig på att få fånga upp bollarna trots att det har varit väldigt trångt i många lägen och Elfsborgsspelarna ligger relativt nära honom, men ändå någonstans så får han bollen på sig och är skicklig på att ta emot den och föra bollen vidare ända via passningen eller också att han själv tar med sig den och går iväg lite i. Och det ser lite för enkelt ut många gånger, men det är för att han är skicklig, han har gjort det bra. Både Hiljemark och Anders Svensson ligger väldigt nära honom i den ytan hela tiden. Så att, men en, ja, jag var inne på det. Märklig första halvlek och en hel del bra öppna lägen. Men den där straffsparken som Kristiansen räddade, där var viktigt för Elfsborg. Här har ni matchen sen och målskydd så här långt, Josef Elby. Och det är alltså Häcken som leder, en händelserik första halvlek får vi säga, med två missade straffsparkar alltså. Vi kan konstatera i övrigt att IFK Göteborg har 2-0 i Örebro. Filip Haglunds tidiga mål, en riktig stänkare ska vi kunna visa om en stund för övrigt. Och han är stille på nick 2-0 för IFK Göteborg. Malmös ledningsmål Daniel Larsson var på straffspark. Om en kort stund kommer en intervju med målskytten tänkte vi oss, Josef Elfby. Det var en regnig första halvlek och händelserik. Det var det, och det är inte många gånger man ser två straffar
sumpar i samma halvlek. Och viktiga straff. En kan ta Elfsborg tillbaka in i matchen, en kan lämna dem avsågat. Och här har vi den som gjorde rätt i första halvlek, då ska vi säga så. 1-0 leder ni med. Berätta om ditt mål till att börja med. Du är en skicklig huvudspelare tydligen. Ja, det gäller att komma rätt in i boxen här. Och Kari vände upp och skjutte in med högen, tror jag. Så då är det bara skarva in den i målet här. Så det var skönt. Vad säger du om den första halvleken? Sätter över 45 minuter med häcken i ögon, Josef? Nej, det händer ju ganska mycket i matchen. De får sin straff och kan få övertaget i matcherna och får inte det. Och det är givetvis skönt i det läget. Sen så kan vi sätta tvåan. Men det flänger lite fram och tillbaka. Och det, ja, vi får fortsätta kriga på. Med tanke på den här straffmissen från Henriksson eller räddningen från Jesper Christiansen, var någonstans befinner sig matchen inför den andra halvleken? Alltså jag menar, ni har ju ändå 1-0 men kunde ju fått 2-0 om den straffen suttit. Hur känns det mentalt? Nej, men det är ju ingenting. Det är ju givetvis skönt att gå in med 1-0 och det vi får ta med oss. Och det, fortsätta spela fotboll även i andra halvlek, och det tror jag nog vi ska lyckas med. En fråga som måste ställas, hur är det att spela fotboll i det här vädret? Det är underbart. Det är det bästa av allt. Ingenting kan vara bättre. Nej, faktiskt inte. Okej, Josef Elby, tack så mycket. Hette ju tidigare Josef Karlsson, men gifte sig Elby i somras. Häcken leder med 1-0. Vi kommer tillbaka och analyserar varför och visar också målen från de övriga pågående matcherna. Borg i kampen om Lennart Johanssons pokal, men missar. Eller ska vi säga att Kristoffer Kjellqvist räddar. Det gör Jesper Christiansen också. Och förnekade Jonas Henriksson och blir målskytt. Två straffar i första halvlek. Inga mål på dem, men ändå Josef Elfby. 1-0 för Häcken. Där är vi. Nu får ni lotsa oss igenom en nyckel i matchen som ni har totat ihop i detta. Ja, men Josef Elby är lite grann av vänstermittfältare, men är ju inte speciellt mycket ute på den kanten, utan rör sig väldigt mycket in, och där fyller istället Kari Arkivo på oerhört flitigt, och det är bland annat det som leder fram till målet. Men det var inte enda gången. Han kommer alltså starta från sin vänsterbacksposition och direkt hänger med i offensiven och har gjort det liksom en handfull gånger, och ganska många gånger tillräckligt riktigt bra resultat. Inte så mycket den här gången, men vid ett tillfälle vägg, och så sedan här har vi det som leder fram till målet. Bra löpning. Han är inte den bekvämaste med vänsterfoten, men viker in och använder sin höger på bästa sätt, och det där gör ju Josef Karlsson riktigt bra. Numera Elby, bra. Men det här blir ju också ett hål bakom Arkivo varje gång han drar, och en möjlighet för Elfsborg om de är lite vaken. För titta här, Häcken vinner boll, då drar han direkt. Men när det blir bolltapp, så är det helt plötsligt en hel yta kvar där bakom, fri Elfsborgsspelare och bollen ut dit. Och det var precis i det läget som också Anders Svensson satt iväg. Inte fullt lika så tydligt där, men
bollen över Arkivo och sedan till Lasse Nilsson. Så både en positiv och en någonting som skapar någonting för Häcken med Arkivos löpningar, men också ett hål bakom. Ja, han är tidigare en vänster ving. Så att han spelar i Finland och med B-landslaget ofta som vänster ving. Så att hans offensiva kvalitet, han är väldigt bekväm att komma upp så högt upp på plan. Men han har fått lära sig den biten bakom, så att han har lite kvar att lära. Han har lite kvar, ja. Men han gör det väldigt bra, tycker jag. Ja, med tanke på Elfsborgs position som jagandes Helsingborg, då är det enormt högt pris man betalar och missar en straff. Ja, det ska man inte göra. Lasse Nilsson brukar ju vänta ut målvakter. Det vill säga ta de här trippande stegen. Det här känner Källqvist om och står kvar länge. Och det här gör att Lasse Nilsson har egentligen förbrukat sina alternativ, för han får ingen hjälp. Jag tycker Christiansen gör det här bra också. Läser ju mer vilket hörn som Henriksson är intresserad av. Så två bra målvaktsräddningar får man lov att säga. En otroligt viktig den sista av Elfsborgs målvakten. Ja. För att hålla liv i Elfsborgs eventuella guldröm. Varje söndag har vi en särskild diskussionspunkt här i Fotbollssöndag. Den här gången är det detta ämne. På våra allsvenska arenor får oftast hemmafansen jubla när de går och tittar på sina favoritlag. Statistiken i Allsvenskan i år visar att antalet hemmasegrar är dubbelt så många som antalet bortasegrar. Hur kan det vara så stor skillnad? Vad beror det på? Och vad kan bortalagen göra för att vända den starka trend som nu råder? Frågan är ställd och Helsingborg hemmalag har ju vunnit idag och Malmö FF hemmalag leder över Trelleborg med 1-0. Däremot så står Örebro IF Göteborg 0-2. Här leder hemmalaget också Häcken med 1-0 över Elfsborg. Varför är det så svårt att spela borta? Ja, det finns en hel rad faktiska saker som man tycker är svårt på bortaplan. Det är arenan och planen och avståndsbedömning och publik och massa saker ting. Man måste åka till exempel och man är inte i en bekväm miljö. Men som summarum av allt detta, vi gjorde en undersökning i Sydafrika på både rugby och fotboll, och de kom fram till att det påverkar testosteronnivån. Så en mental bit blir till en fysisk nedsättning av styrka, om man säger så. Så att, ja, testosteron handlar det om. Hur klarar du bra lag av, som har en bra borta statistik att kompensera på den punkten? Nej, det är bara de bästa lag. Vi tar en Manchester United och Barcelona. Det påverkar inte dem. Så när de åker bort, de har en så pass stor tro på sig själva att de klarar av all de här sakerna. Så troligtvis, nu har jag inte tagit någon blodprov på folk, men troligtvis har de inte den där sänkningen av testosteron. Så de är bekväma i den miljö. Det finns ingen miljö de kan inte gå in i och tro att de kommer att vinna. Alltså det är så lätt att se liksom publiken, ja, man har en hemmapublik som blir liksom en 12:e spelare. Men hela den här tryggheten att man kan göra precis sina rutiner som man vill som spelare. Och man är känd i miljön, man är tjänis med vaktmästaren, liksom trivs. Alltså omklädningsrummen, ta bara det som exempel. Ett hemmaomklädningsrum ser väldigt mycket annorlunda ut än ett borta omklädningsrum. Så här ser dagens omklädningsrum ut. För Elfsborgsspelarna. Det är inte så mycket gemyt där inne. Det finns inget extra rum. Det finns inte en tv att gå in och sätta sig och titta, eller ett litet pingisbord. Duschen för gästande lag här på Rambergsvallen, ska jag säga. Just det, och spela av sig lite grann nervositet eller sitta och slappa, eller man vet att man har ett par extra skor med sig utifall att det skulle vara att det är någonting som skär sig. Så hela den där grundtryggheten, eller kylskåpet där man har just den drickan man är intresserad av, eller stereon där man har precis den musik man vill ha, allt det där som man vet finns på hemmaplan men som inte finns borta. Den tryggheten är helt plötsligt borta. Och då krävs det att man bygger upp en styrka så att man inte är så beroende av det när man reser iväg. Ja. Det är minst sagt spartanskt i omklädningsrummen här på Rambergsvallen. Vi hade vårt förmöte inför det här programmet förresten i Elfsborgs omklädningsrum innan de kom dit. Vi ska säga det också, att det är ju dessutom tillfälliga omklädningsrum eftersom en brand i månadsskiftet juli-augusti har försvårat för omklädningsrumssidan här på Rambergsvallen, en arena som är förresten sedan 1935. Hörrni, vad säger spelare och tränare i den här frågan vi pratar om?
Men vi tränare, vi försöker ju påpeka att straffområdet är lika stort och målet är lika stort och planen är ungefär lika stor, i alla fall underlaget kan skilja. Så man försöker neutralisera allting för att när man väl är borta och sen hemma så vill man trycka på att det är hemma är stor fördel. Jag tror det är lite psykologiskt. Man är ofta starka hemma och man, som du säger, har publiken givetvis i ryggen. Men samtidigt tror jag det är väldigt mycket med det här med trygghet. Att du känner igen dig, du är här varje dag, du vet hur arenan ser ut och gräsmattan är och sådär. Det är små grejer mentalt som påverkar, men jag tror tryggheten gör mycket. Så sa Per Hansson, ja. En sista sak bara, som inte har med hemma borta plan att göra. Men det som Josef Elby sa till oss på frågan hur det spelar det här hellregnet, och han svarade, det är alldeles underbart. Då måste man vara göteborgare. Alltså. Nej, det var lite barn som kom fram där och började ut och plaska i vattnet och spaka en boll. Men göteborgare, Stuart, eller britt möjligen, för att älska att spela i regn, eller hur är det? Ja, min pappa, du vet, han sa att det regnade aldrig på en fotbollsplan, så det, jag vänjer mig att liksom tycka om det här. Ja, då gör vi det. Vi kommer tillbaka med 45 minuter fotboll till. Häcken leder i Elfsborg som måste vända. Där har ni rubriken inför andra. Häcken Elfsborg 1-0, men Häcken får ursäkta Josef Elby. Snyggaste målet idag. Filip Haglund, Örebro, Blåvitt 0-2. Det där var 0-1 målet. Kraftig är det där avslutet. Ja, verkligen. Bakoppassning. Det där var en njutning att se Filip Haglunds mål på Bern Arena i Örebro. Alltså IFK Göteborg leder. Här är det 1-0 till Häcken efter de första 45 minuterna. Och, ja, vad tror du, Pelle, vi kan vänta oss i den andra halvleken? Ja, det var ju mycket chanser framåt, eller det var ganska öppet spel och båda lagen bjöd på en hel del saker som, så att vi får se om man lyckas korrigera det, men båda lagen, jag tycker att Häcken hade ett jättebra passningsspel under stora delar och får se om Elfsborg lyckas stoppa det. Magnus, vilka är dina intryck från den första halvleken? Ja, det är ganska händelserik match, inte så lätt spelat, men det har funnits goda intentioner från båda håll och chans att åt bägge håll, så att ja, vi får se andra halvlek ta detta vidare. Vad har du poängterat för spelarna nu? Kliver lite högre i vårt försvarsspel, försöker ta dem något tidigare och sen att vi blir lite mer distinkta, kom in i sista tredje, har haft mycket boll utanför Häckens straffområde, men har ett för dåligt netto på det, utan det får vi höja. Tack så mycket, Magnus. Tack. Lasse Nilsson som hade möjligheten att ge Elfsborg ledningen i den första halvleken, men Kristoffer Källqvist räddade hans straff. Han hade ju också en boll i stolpen. Och Niklas Hult är ju en irrationell spelare som vågar utmana. Ser du Anders Svensson som nu peppar på spelarna inför avsparken här utan andra halvleken. Han slog en väldigt fin passning till Lasse Nilsson när han träffade stolpen. Sista tredjedelen där, eller in i straffområdet, och det är ju stundtals lite problem för Elfsborg på den här killerinstinkten in i straffområdet. Man slår heller några extra passningar än att ta den mot mål. Häcken i gult och svart. Josef Elby, målskytt i den 39 matchminuten för Häcken. Dio Williams, bra läge! Och det är nära! Oj, vilken möjlighet! Avblåst, det är inte. Här händer saker direkt i upptakten på den andra halvleken. Ja, en snabb vändning, Baris där som leder fram till William som slår här bollen. Söker bort det hörnet och är så nära att göra 2-0 här. Får den
tackling samtidigt också, precis när han ska gå på avslutet. Och sen är ju faktiskt Henriksson på väg att styra in den i nästa läge. Vilket läge. Tre klara möjligheter och han haft Dio Williams, librianen, som återvände efter 3 år utomlands. Kommer från Århus. Har ju fått stått tillbaka, inte fått starta så många matcher tidigare. Det är hans sjätte start med säsongen. Gjort mest inhopp. Lasse Nilsson och Henriksson. Och där borta finns Hiljemark. Henriksson är först på den bollen. Ishizaki Svensson. Så nära att den nådde fram till Lasse Nilsson. Mohamed Ali Khan. Läste passningen på ett föredömligt sätt. Hult låg väl också där. Nästan samma yta. Williams. Svensson ser om Elfsborg kan vända på det här. Bra utav Chatto som avstyrde när Ishizaki vände upp. Det är Arkivo som spelar fram Elby till ledningsmålet. Ja, det är bra. Första liten lurig fint som skapar ytan till att slå in den. Men det är för sina spelare som kommer in löpande i den ytan, utan det blir ganska enkelt i slutändan. Augustsson söker Lasse Nilsson. Forsell. Williams. Majid. Johan Karlsson. Hiljemark. Hult. We have a personal message for Mr. Lennart Doctor. Mr. Lennart Doctor from the Netherlands. Please come to the room behind the press box, please. Lasse Nilsson och sticker Niklas Hult. Bollen var nog ämnad för honom. Asperg fanns där. Och Bjurström. Och Arkivo. Löpvillig. Fyller på sin kant. Chatto. Williams. Majid. Karlsson. Ute finns Hult. Elby. Fick Moberg visa att han har bra fart i fötter och ben. Han är in framför Majid. Här kommer Williams. Framförallt så läste han ytan. Men han gjorde det bra. Svensson i samarbete med Hiljemark. Moberg lugnar ner. Lasse Nilsson. Ishizaki rättvänd. Lasse Nilsson finns med. Kom inte förbi Östberg. Anders Svensson. Ishizaki. Augustsson. Hiljemark. Lasse Nilsson. Martin Eriksson.
Henriksson. Ishizaki håller ifrån Williams, Anders Svensson och Niklas Hult som stack i djupled. Arkivo. Elby finns med som understöd. Williams. Elby mot Arkivo. Men bollen blir för lång. Gio Williams har ju haft tre fina möjligheter i den här matchen. Han kom tidigt i matchupptakten. Och där var det nära 1-0. Och sen det här läget i upptakten på den andra halvleken. Jag tycker han har varit jättebra. Jag var inne på redan i första halvlek där att trots att man tycker liksom man står och tittar på det, att Elfsborgsspelarna har kontroll på honom, så går han nästan alltid vinnande ur duellerna när han väl får bollen runt omkring sig eller snarare på sig. Och väldigt kall i sin bollbehandling. Martin Eriksson omkull. Hörna. Chatton var sist på bollen. Jag tycker att han har börjat likadant i den här andra, så egentligen så har det inte alls i alla fall ut som att Elfsborg har talat något extra om den positionen han har, utan det går att hitta honom på ett bra sätt även nu. Det vi kan notera när det gäller hörnstatistiken, 7 stycken för Elfsborg, en för hemmalaget. Ishizaki, skarv! Mobäck som mötte den främre stolpen. Bra skruvad hörna och kommer rätt bra in i själva situationen, men som vanligt då när man liksom, det blir ofta när man försöker nå den på en skarv lite grann, och i det här fallet får den se ut som lite i bakhuvudet, så svårt att styra bollen. Ishizaki, Holt, då sticker Johan Karlsson. Karlsson, Hiljemark, Ishizaki. Häcken var snabbt hem där och intog sina positioner. Jag tycker det tar lite för lång tid innan de här inspelarna kommer, tycker jag. För de kommer fram med många spelare i Elfsborg, men sen blir de stående med ryggen emot mål och står och väntar på passningar på kroppen på något sätt. Och sen då när Ishizaki kommer in här, då slår han in en ganska bra boll faktiskt. Alltså chippar in den bakom backlinjen lite grann. Men då står alla redan på hälarna mer eller mindre med ryggen mot mål. Och det blir liksom ingen fart i rörelsen. Och det tycker jag man ser allt för ofta, då blir det ingenting. Anders Svensson till Hiljemark. Lasse Nilsson. Martin Eriksson försökt få tillbaka den där bollen istället av Henriksson. Dio Williams. Augustsson var tidigt uppe för att störa Williams när han försökte vända upp. Ishizaki, det är en bra boll till Martin Eriksson. Ett fint läge som sökte in mot Lasse Nilsson. Och nästa möjlighet för Hiljemark. Han chansar lite Hiljemark där i och med att Kjellqvist är en bit utanför. Det här är en bra boll. Här kommer man i fart och inte stillastående. Kjellqvist gör det väldigt bra också där. Tvingar nästan Martin Eriksson att slå den snett in i plan och hoppas på att det ska dyka upp någon medspelare och slå in den i öppet mål. Men bra rörelse, det är precis det där, den farten som de måste få. Då blir det lättare att hitta passningarna också. Trelleborg har kvitterat
mot Malmö FF. Christian Heinz. Här har vi med oss 1-0 från den första halvleken, Josef Elby. Senare delen av den första halvan. Mobeck lämnar över till Ishizaki. Chatto. Kunde ha blivit farligt. Lasse Nilsson fanns där. Men Bjurström sträckte fram foten. Elby. Anders Svensson. Får inte frispark. Majid har med sig Williams. Hittar Majid på här. Han hittar Williams. Kommer han ta avslut? Söker, letar. Henriksson finns med. Och Williams avslutar. Ett drabbstopp. Christiansen är med. Ja, det är 2-mot-2 läge där. Det löser de faktiskt ganska bra bort. Så att det då inte blir mål naturligtvis. För att han kommer lite för långt ur vinkeln där. Men Varis med sina kvicka steg igen. Rycker sig loss. Och den här passningen är inte så dum. Men mottaget. Det är lite långt. Bra räddning också på ett snabbt skott. Aggressivitet ifrån Häckens sida och kanske det skulle ha varit en frispark där tidigare också. Det var Anders Svensson som var inblandad i den. Stämmer. Williams. Här har vi Anders Svensson som har lite synpunkter. Och så här är läget i tabellen just nu, nedre skiktet. Trelleborg på kvalplats. Syrianska och Halmstad under strecket och Djurgården precis ovanför. Augustsson. Jönsson. Hiljemark. Lasse Nilsson. Johan Karlsson. Chatto. Williams. Bra utav Mobeck. Svensson. Mobeck igen. Ishizaki. Svensson. Jag tycker inte jag sett så mycket av den här effekten som Haglund pratade om, att de skulle flytta fram ordentligt. Men i den här duellen där med Williams, det är precis där som jag efterlyst, att de måste vara mer aggressiva när han, när Mobeck här alldeles nyligen gick fram och vann en duell mot honom. Och då har man många spelare på rätt sida och då kan de sätta igång spelet därifrån. Och då är de närmare mål och allting blir mycket annorlunda på ett helt annat sätt. I och med att Häcken inte riktigt är i fas i sitt försvarsspel ordentligt. Lasse Nilsson, Mobeck fyller på. Häcken har inga större problem att reda ut det där. Jonsson halkade till men når ändå fram till den bollen precis framför Elby. Majid. Jon Jonsson igen. Chatto. Undrar vad Magnus Haglund funderar på. Eriksson, Bjurström låg rätt i position. Anders Svensson får frispark och så. Irriterat på Williams. Gav honom en liten knuff. Ja, han börjar tappa humöret lite. Det är positivt för Häcken skulle jag vilja påstå. För det innebär att han börjar fokusera på fel saker. Lasse Nilsson får inte kontroll på bollen. Bjurström istället. Henriksson. Williams.
Lotta Jönsson. Ja, i absolut sista stunden, för det är precis när han plockar bollen där som Najin tänker göra det lilla rycket. Fortsatt med bollen av för hemmalaget. Side. Något av lagen. 40 266,60. Hiljemark, Martin Eriksson finns lite yta för han att arbeta med. Niklas Hult sticker och Lasse Nilsson halkade till. Ishizaki. Karlsson. Elfsborg flyttar fram vansinnigt mycket folk i offensiven och försöker sätta tryck på Häcken, och det gör de ganska så bra emellanåt, men det gäller att, precis vad jag menade, att lite vill komma fram. De här misstagen får de inte göra. Waris Majid. Johan Karlsson kom som tredje man och såg till att avstyra. Så det blev aldrig något avslut för Majid. Nej, men det är så här det kommer fortsätta se ut i den här matchen, om inte ens blir bättre i sina avgörande passningar. Williams! Ja, Williams har ju varit farlig hela tiden, men gör han inte målen så är det inte fullkomligt. Det är inte 100% insats. Han har varit jättebra, men med de möjligheterna han har haft så minst den bara han sett. Det där är inte den enklaste av de han har haft förstås, men ändå. Och ni tittar nu. Det blev riktigt kort. Och in kommer istället Andres Vasquez. Som kom till Häcken under den här säsongen. Det blir hans andra inhopp. Jag vet inte om han var trött, om han har signalerat någonting, men annars tycker jag det är lite lurigt att plocka ut honom. Möjligt att han inte orkar göra det defensiva jobbet riktigt, enligt Gerhardsson då. Just nu skiljer alltså 8 poäng mellan Helsingborg och AIK i toppen på tabellen, och Elfsborg är 10 poäng bakom Helsingborg i nuläget med det här resultatet som vi har. Och då är det 5 omgångar kvar efter den här matchen. Skadad Häckenspelare, Chatto ligger ner, fortsätter spela Ishizaki, försöker hitta Lasse Nilsson. Spelaren rätt mot mål på kort spelavstånd. Det där är inte snällt på en sån här plan. Det är blött och det har börjat sparkas upp lite små tuvor på planen också. Och stillastående. Ja, men han löste det. Lite mer än 3000 åskådare på plats denna söndagskväll. Häcken har ett snitt på strax under 3500 den här säsongen. Och Elfsborgsklacken, den har hörts under i stort sett hela matchen, men de startar i gott och torrt. Se då vad Ishizaki kan göra av den här frisparken. Det nu har passerat 65 minuter utav den här matchen. Magusson har tagit position långt bak i straffområdet. Hiljemark mot den främre stolpen. Det är bra! Ja, den blir lurig. Bra träff, Ishizaki. Frågan om den är meningen på mål. Det är så där man tar den där. Det är små marginaler för att få den perfekta träffen så att det blir på skarv. Eller för att ha det direkt på avslut.
Marshallstigen leder Elfsborg klart. Fick inte ut någonting av den här. Men bollen av genom Svensson. Ny hörna. Det är den nionde hörnan för Elfsborg. Vasquez med en bra boll till Majid. Som nu har Johan Karlsson emot sig. Martin Eriksson. Och det är frispark i ett bra läge. Han får bra, som du säger, frispark i bra läge. Jag saknar lite ifrån Varis här när han får de här bollarna. Att han vågar inte riktigt lita på att gå med sin vänster fot. Så det börjar bli lite lättläst här nu när han hela tiden viker in i planen för att skaffa läge med högerfoten. För med sin snabbhet så kan han bara på utsidan springa förbi och sen så försöka gå in och använda då vänstern i ett skott där. Eller eventuellt senare, i ett senare läge då kunna vrida runt och använda högen. Nu stannar han upp och går in nästan varje gång och det blir lite enklare att försvara sig. Schatt och Bjurström och Elby står och diskuterar. Det blir Schatt och Arkivo. Till Martin Eriksson, Lasse Nilsson. Bra jobbet av Bjurström. Får en applåder. Elby. Elfsborg fyller på med spelare så det kunde ha blivit farligt. Henriksson. Offside. I Schweiz. Ingen frispark. Hiljemark. Lasse Nilsson. Ja, de ser inte farliga ut här på, tycker jag. Det är ingen sprudlande anfallsspel. De har väldigt mycket boll här i andra halvlek. De rullar runt väldigt mycket och flyttar fram en hel del folk för att kunna sätta press. Men passningarna stämmer inte. Jag tycker som jag var tidigare också att det blir för stillastående. De står för mycket på hälarna. Jag tycker Elfsborg är som allra bäst när de har fart i spelet. Och kanske inte ska ligga så pass högt upp med sina spelare utan komma med löpningarna lite längre bakifrån då för att få Häckenspelare att röra sig lite mer. De står egentligen så, Häckenspelarna står bara och väntar på att de ska göra en felpass och så kan de själva ställa om. Nu har de blir lite så på slutet att det egentligen bara är Varis och sen Vasquez som kommer in som är ensamma där fram. Det är väldigt långa spelavstånd mellan mittfält och anfallarna där. Och det är klart att då blir det kanske inte så farligt, men vissa av de här situationerna som jag sett här i andra halvlek som Häcken har påminner en hel del om de målen som Gais gjorde i Borås senast. Där man då snabbt kan ställa om och utnyttja att Elfsborg har många spelare på fel sida. Johan Larsson såg ni. Han har startat fler än hälften av matcherna. Han startar ju den senaste matchen. Men får här göra sitt åttonde inhopp. Han ersätter Hiljemark. 20 minuter kvar på matchen. Alltjämt 1-0 ledning för Häcken. Vilket sus genom publiken där. Källskrift behandlade bollen och satt igång det här anfallet. Arkivo. Vasquez.
Vasquez. Han testar skott därifrån. Det är bra skott. Riktigt bra träff. När man nämner namnet Vasquez så är det ofrånkomligt att man börjar tänka på det här målet som han gjorde 2007 mot Örebro Sportklubb. Ishizaki vänder bort Chatto. Hult finns med. Det finns Lasse Nilsson. Men ingen bra passning från Ishizaki. Vasquez. Henriksson. Båda lagen söker och har ganska bra passningsspel ute på själva på mittplanen då, men det jag tycker skiljer då de två lagen så här långt, det är just det jag menar, eller det jag var inne på lite grann. När Häcken då har rullat och sökt och försökt hitta lägen, när väl passningen kommer så är det en djuplös pass, de kommer med fart och det ser ut att liksom kunna hända någonting. Medan åt andra hållet så är det det här som jag nyss var inne på, stillastående. Johan Larsson. Bra arbetet av Arkivo. Chatto får bollen för långt ifrån sig, Martin Eriksson. Ishizaki. Johan Larsson. Och Arkivo Chatto emot sig. Arkivo rensar. Mejid får Jon Jönsson som spelar tufft. Han var på väg att få frisparken där. Andersson hade pipan uppe. Det lät fortsätta spela. Magnus Haglund inte helt nöjd med spelet i den här matchen. Och det förstår jag. Jag tycker inte att Elfsborg, med tanke på ett guldlag, jagande Elfsborg, ska utmana Helsingborg, så utstrålar inte Haglund i de bilderna och inte laget heller det självförtroendet som Helsingborg har visat hela den här säsongen, där de trots tunga perioder hela tiden står upp starka och har ett annat kroppsspråk helt enkelt. Det var Häckens andra byte. Jonas Henriksson utgick, Björn Anklev kom in. Anklev som har haft skadeproblem. Har inte startat någon match men gjort ett antal inhopp. 8 till antalet inklusive det här. Ishizaki kommer förbi Östberg. Hult fanns där. Lasse Nilsson vill ha frispark. Ligger fortfarande ner på planen, slår ut med armarna, tittar mot den assisterande domaren. Johan Karlsson. Augustsson. Jag såg bara i ögonvrån att han gick ner där, så jag såg inte riktigt vad som hände, men jag misstänker att det kanske dyker upp en bild. Majid. Fin vändning. Skottet höll inte lika hög plats. Nej, men det är ändå det här jag menar. Det här är inget perfekt anfall på något sätt. Det stannar upp också i det här fallet, men det händer någonting. Det kommer ett skott som lika gärna kan bli farligt. Vasquez tidigare, det kom ett skott, även fast det var långt ifrån och man kan tycka att ja, det är svårt att göra mål därifrån. Men någonting kommer mot mål. Det gör det inte åt andra hållet så här långt. Se om Elfsborg kan lyfta sig här under den sista kvarten och framförallt då komma till fler och bättre avslut. Anders Svensson. Hult. Fin, rejäl brytning utav Chatto. Elby. Majid är inte offside. Ska han göra 2-0? Han gör det! Han är målskytt igen. Loris Majid. Ja, jättefint avslut från hans sida. Det ska bli spännande att se den där sekvensen igen med passningen när den kommer. Den assisterande känns som att han har en bra position och borde vara rätt, men det
Jag tycker det luktar offside, men det går väldigt fort och det vet vi med erfarenhet att när en spelare kommer från ena hållet och löper och de andra kanske är på väg lite att flytta fram så är det jättesvårt att se. Men hur som helst, avslutet bra. Där kommer passningen och det ser vi att det är klart helt tydligt rätt från den assisterande. Bra, skönt. Bra löpning från varje så bra avslut. Det var skönt att slippa diskutera vidare där. Han gör sitt tredje mål den här säsongen. Han gjorde mål i förra matchen mot Helsingborg och kan se till att producera även i den här matchen. Och nu är det 2-0 för Häcken. Och Elfsborg 10 poäng bakom Helsingborg. Ja, det har jag tjatat om hela andra halvlek. Det är, återigen alltså, om jag då lägger tillbaka till den förra matchen då med Gais. Snabb djuplös boll. Ett försvarsspel där spelarna utspelar åt alla möjliga håll. Och det är möjlighet för skickliga djuplöslöpare att kunna utnyttja det. En rejäl smäll i ansiktet där som den assisterande viftar med. Och Augustsson som... Och han har varit uppe med armarna tidigare under säsongen. Då missar han nästa match, Andreas Augustsson. Den matchen mot Helsingborg. Och det är verkligen inte bra. Kommande vecka på onsdag. Möjligt att få räkna att öka på till 3-0. Vasquez koncentrerar sig. Bjurström finns också där. Har vi muren på rätt avstånd. Vasquez. Och Bjurström. Andreas Vasquez som spelade i FC Zürich under sin period i Sverige. Han var ju också ett halvår i Grasshoppers. Var lite upp och ner för hans del i schweiziska ligan. Lasse Nilsson, Mobeck. Ishizaki. Fint arbete av Chatto och Arkivo. Rakt till Anders Svensson. Lasse Nilsson. En tilltrasslad situation som mynnar ut i en hörna för Elfsborg. Ja, lite slumpens skörd som leder fram till att bli lite virrigt. Ja, det är de här fasta situationerna som då Elfsborg ska kunna kanske ta sig in i matchen igen. Det radas ju upp fasta situationer. Ja, ni ser det. Tionde hörnan för Elfsborg. Också den från Ishizaki. Augustsson nådde inte den bollen. Niklas Hult. Jönsson var på den bollen, men det är svårt att komma till och få kraft i nicken. Ja, ni ser Helsingborg 8 poäng för AIK och Elfsborg är 10 poäng bakom nu på en tredje plats. Samtidigt som Häcken då tar klivet upp på fjärde plats med det här resultatet. På rätt sidan sträcket när det gäller spel i Europa nästa kommande säsong. Nu kommer andra bytet i Elfsborg. Rickard Jarsovat byts in istället för Niklas Hult. Jag vill sitta andra bit ut på nummer 23 Niklas Hult i nummer 12 Jarsovat. Jarsovats tredje inhopp den här säsongen. Hörna. Svenska Spel på resultatet 2-0 22,69. Thank you.
Anders Svensson är på den. Bjurström. Arkivo. Det ju två derbyn här kommande vecka. Och det är fotboll, ishockey, AIK och Djurgården. Dessutom då på onsdag. Elfsborg mot Helsingborg. Svensson släpper ut den där för Nordbäck. Flera Elfsborg spelar in i straffområdet. Johan Karlsson. Vasquez. Har ju skrivit på ett tvåårskontrakt, Vasquez. Och Jaroslav, en ung, lovande kille. Som man tror mycket på i Elfsborg. Och som nu har fått chansen i Allsvenskan. Stark löpning utav Anklev. Får ingenting med sig. 7 minuter kvar på matchen. Nordbäck. Jon Jansson hjälper till. Peter Gerhardsson sa ju inför den här matchen, han pratade om med Gide som fått chansen, att han gör alltid mycket mål på träningarna. Han gör mycket mål i U21-matcherna, så att hade han fått spela från start från början av säsongen så kunde han lätt ha gjort 18 mål. Ja, sånt vet man ju aldrig. Johan Karlsson. Hur så har han levererat de senaste matcherna? Ja, nej, men helt klart, det ser man ju att han har alla möjligheter att kunna göra mål. Och det är nu spelar man då ett offensivt lag också, ett skickligt offensivt lag, så dyker ju chanserna upp. Och får man då lite självförtroende så kanske man stänker in några stycken. Men det blir lite annorlunda mål han gör istället för Ranegi med sin höjd. Det är verkligen de totala motsatserna i spelstil. Majid. Dålig vinkel. Vasquez. Det är väl tidigt att börja med den här typen av agerande. Mm.
Men jag måste säga att alltså, när det handlar om Elfsborg, det är en gåta. Jag vet inte, nu har vi fokuserat mycket, för man har haft mycket boll och ligga på och försökt skapa någonting framåt. Och det blir lätt att man fokuserar på offensiven, att det händer ingenting. De skapar väldigt lite chanser i andra halvlek, trots så mycket bollinnehav och så många fasta situationer. Men jag måste samtidigt sätta stora frågetecken alltså bakåt. Man skulle inför den här säsongen så var ju den stora revanschen på något sätt i det defensiva spelet. Och nu den här matchen och förra matchen. Och jag vet inte, längre vågar inte gå tillbaka, men det där jag har i minnet, det är ju, släpper ju till så mycket. Så det, ja. Och när stabiliteten och den tryggheten i försvarsspelet ska finnas när det gäller som mest. Ja. Samtidigt är det, så det är inte så enkelt alla gånger för den här backlinjen, för att i och med att man flyttar fram så många spelare och så slår man då fel pass strax utanför, i det här fallet då Häckens straffområde, så kan de med en passning bara lägga fram den och sen har de en kontring på gång, och då hamnar man liksom i såna här 3 mot 3, 3 mot 2, 4 mot 3 situationer hela tiden, och motståndarna kan komma med full fart, och då är det inte alltid så enkelt att hålla ihop alltihopa. Se ju här till exempel den här situationen, nu tar de en kontroll på det, men nu är det slut av matchen och det är väldigt extremt då med att Elfsborg flyttar fram. Men ändå, vi har sett det nästan som ett mönster under hela den här andra halvleken, att det har varit på det sättet. Och sen en sidledspass eller ett meningslöst inspel och sen ingenting. Eller så här. Det är... Ja, jag vet inte vad jag ska säga mer. Det är... Man kan lugnt konstatera att de inte har spelat som någon guldkandidat under de senaste omgångarna. Nej, och vi hörde ju paus, eller var det innan matchen kanske, var med Stefan Andreas som var med och diskuterade lite. Och jag förstår mycket väl resonemanget att det här med Elfsborg, att man är med i toppen varje år, man får spela i Europacupen varje år, och det är starkt att finnas med bland de fyra varenda säsong och slåss i en tuff allsvenska. Men med det laget som Elfsborg har, och de kvaliteterna och den rutinen som finns på många spelare, och talangen också på andra spelare, så är det ändå för mig... Det är ett klart underbetyg i alla fall att man inte klarar av att bryta mönster på ett annat sätt än vad man gör. Ser om Elfsborg kan skapa någonting här i jakten på en reducering först och främst. Ja, det är en bra touch och det ett läge som uppstår vid den bortre stolpen, och det är hörn utav den. Återigen, det är de fasta situationerna. Ska de lyckas, helst på den här matchen, så är det fasta situationer. Ishizaki igen. Jansson försöker nå den där. Det var Forsell som var sist på den. Häcken vill göra ett byte som kommer att genomföras här. Peter Nyström får några minuter i den här matchen. Och målskytten Josef Elby. Han gjorde 1-0 målet. Det var den som spelade fram till Boris Majid. Här ser vi Arkivos fina framspelning till en omarkerad Elby i den första halvlekens 39:e matchminut. Han har varit bra, en bra match. En lite intressant position han hade också med utgångspunkt. Långt ut vänster, men har liksom rört sig in i planen och flytt på hela tiden. Tre tilläggsminuter har vi. Jansson, Mobeck. Vasquez. Där borta finns Majid. Svensson låg långt ner och den som avstyrde. Skön liten touch från hans sida. Det där kändes faktiskt som att det skulle bli ett friläge
igen. Jag har varit på, som sagt, Elfsborg här, men Häcken är ju bara att sätta ett utropstecken. Visst, de har varit pressade till viss del i den här andra halvleken, men jag tror att de matchspel som de har varit ganska nöjda med, för man vet att kan vi vinna bollarna så finns det hela tiden lägen att lägga upp. Vasquez är först på den bollen. Christiansen skadar sig. Aj, aj, aj. Ja, jag vet inte om man får en smäll ifrån just Vasquez som glider in i den där duellen. Det är modigt. Nej, men Häcken alltså, de har legat på rätt sida och aggressivt i spelet hela tiden. Och de har egentligen inte i den andra halvleken utsatts för någon fara. Och sen kontringsspelet som de är skickliga på också, de har de här offensiva spelarna. Och de har inte behövt fylla på med sådär väldigt många spelare faktiskt, och ändå lyckas åtminstone utan att skapa jättemycket möjligheter där i andra. Så de har ändå känts farligare hela tiden. Mer rakt på mål, mer beslutsamma. Och nu trivs stora delar av de lite mer än 3000 åskådare som finns här. Majid. Målskytt. Helt fri med Christiansen. Juran Ingemarstad. Och gjorde mål för andra matchen idag. Inget mål från Nishizaki. Inget mål överhuvudtaget från Elfsborg. När du ser tabelläget, nu är det AIK som närmast jagar Helsingborg. Och Elfsborg som är på en tredje plats. Ishizaki, det är ett bra skott, fin räddning av Källqvist. Ja, en bra träff han på, men det är ju för sent. Vi kanske ska avvakta med det. Det gör det, för Häcken vinner med 2-0. Magnus Haglund, den där blicken säger det mesta. Peter Gerhardsson är nöjd. 11:e matchen idag, hemma utan förlust. Och vi såg Majid som stod för 2-0-målet. 1-0 gjorde Josef Elby. Och Häcken på fjärde plats. Stefan Klemets, Pelle Blom, tack så mycket så länge. Vi konstaterar att Häcken vinner med 2-0 mot Elfsborg. Magnus Haglund, Elfsborgs tränare. Vad säger du efter matchen här på Hisingen? Ja, besviken över att vi förlorar matchen såklart. Vi började den bra och har ett stolpskott och en straff som vi bränner. Det är klart att det känns som att första målet blir väldigt betydelsefullt i den här matchen, eftersom när Häcken sen får det så kan de spela på kontring, men på vindsnabb spelare. Och det är en metod som vi gärna hade velat använda oss av också efter ett ledningsmål. Så att, jag tror att första målet blir väldigt avgörande en sån här gång. Magnus, hur tycker du att ni återhämtade er mentalt inför den här matchen med tanke på förlusten mot Gais hemma senast? Ja, ganska hyfsat ändå. Jag tycker att vi kommer ut laddade och vi börjar matchen bra. Det är väl där lite grann man ser om vi hade hämtat oss eller inte. För att vi sätter igång matchen på ett bra sätt ändå. Så det var nog okej och vi var redo för den här matchen. Men gick inte vår väg på det sätt som vi hade önskat och hoppats. Magnus, ett lite bredare perspektiv då. Vi har pratat om uppgörelsen på Borås Arena 21 september rätt länge mellan Elfsborg och Helsingborg som en guldmatch. Nu blir det ju inte riktigt det. Vad beror det på att de tre senaste har slutat 2-7 i baken och 0 poäng sett med dina ögon? Vi har en bra match i Malmö. Den matchen ska vi ha minst poäng med en poäng med oss från Gais-matchen. Presterar vi tyvärr inte överhuvudtaget. Och så att det är inte mycket att säga om. Det är vi inte bra. I Malmö kunde vi definitivt ha vunnit. Och idag är det väl en relativt jämn match också. Så att, ja, vi har helt enkelt inte kommit upp i helhet i tre matcher. Utan, det är så det är. Och vad beror det på då? Är ju den självklara följdfrågan. Ja, vi har väl helt enkelt inte tillräckligt. En anledning är såklart att vi inte är tillräckligt effektiva. Vi har ju jättelägen i Malmö, det står 1-1 och kan göra 2-1 i den matchen flera gånger. Vi börjar jättebra mot Gais, har väl 5 bra avslut de första 10 minuterna. Så att vi har väl tappat den effektiviteten börjar den här matchen med stolpskott och en straffspark. Så att vi, en anledning är såklart att vi inte har den effektiviteten som vi hade en lång period i somras. Magnus, hur ser du på onsdagens match mot bakgrund av att ni är minus 10 i poäng räknat mot Helsingborg? Ja, det hela dem nu och vi försöker göra den så bra som möjligt. Det är alltid så. Tack så mycket Magnus Haglund och lycka till på onsdag då i Elfsborg Helsingborg. Det som Tack. Vi
trodde skulle bli guldmatchen i svensk fotboll, blir alltså inte det med anledning av att Elfsborg har förlorat 3 raka matcher, 2-7 i målskillnad. Och Helsingborg parallellt med det marscherat vidare och tagit 3 poängare och skapat utrymme till 10 poäng ner till Elfsborg, 8 poäng ner till AIK. Peter Gerhardsson i Häcken, grattis! Tack så mycket! Det går bra nu. Ja, vi var bra idag, så att det var skönt. Varför var ni bra? Ja, vi är ett bra lag och idag förenar vi det här tekniska, taktiska med en väldigt, väldigt bra inställning och sprang och jobbade väldigt, väldigt hårt. Så att, det var en nästintill total match. Var det bland det bästa ni kan prestera sett över 90 minuter, tycker du? Ja, alltså det var klart en av årets bästa matcher mot ett bra motstånd som jagar för att ta där uppe. Så att när man lägger ihop allt det så var det nog en av de absolut bästa insatserna. När du står där nere i motvinden, det har regnat på dig en hel match över 90 minuter. Hur nöjd är du? Idag är jag brukar inte vara nöjd, men idag är jag faktiskt väldigt nöjd. Ja, bjud gärna på leendet, Peter. Jag är ganska säker på att våra experter kommer att hålla med dig. De har nickat instämmande i alla fall när du sa att det här var nog en riktigt bra insats ifrån er. Tack så mycket och lycka till framöver också, Peter Gerhardsson. Tack så mycket. Huvudtränare Häcken. Åh, vad nöjd han var. Vad härligt det var att se. Ja, det ska han vara också. Eller hur? Eller. För ni tycker också att Häcken gör en kanonmatch här idag. Ja, det gör han verkligen. De hittar brister i Elfsborg. Och samtidigt som de klarar av att spela ett försvarsspel som var riktigt, riktigt, riktigt bra. Vi kommer tillbaka för att ge lite mer analyser, målen från de övriga matcherna. Ni såg resultaten. Nyhetsmässigt kan vi alltså tala om att Elfsborg är borta ur allsvenska guldstriden. Helsingborg kan i händelse av seger på Borås Arena spela bort Elfsborg. Och då var 13 poäng före med 12 kvar att spela om. Det är sanningen. Stefan Andreasson, klubbdirektör och sportchef i Elfsborg, har i vår studio sagt. Haglund sitter säkert.